2 stora studier som gjorts i Sverige. Och med det i ryggen så kan Sverige komma att tvinga EU att dra tillbaka kravet på särskilt varningstext på snusdosorna. De 2 svenska undersökningarna som visar att det inte finns något klarlagt samband mellan snus och cancer överraskade många. Sambandet har nämligen ansetts klarlagt redan på 80-talet då snusande råttor fick cancer. Nu måste Socialstyrelsen begära att cancervarningen försvinner. Det är det som står på snusdoserna idag, snus orsakar cancer. Det kan inte Socialstyrelsen längre ställa sig bakom. Är du förvånad över resultatet? Ja, det är faktiskt det. För att i djurförsök så har man visat att substanser som finns i snuset är starkt cancerframkallande på möss bland annat. Är det ofarligt att snusa? Det kan jag inte svara vare sig ja eller nej på. Men det jag kan säga är att snus framkallar förändringar i munslemhinnan. Dessutom så påverkar snus hjärtat. Har du varit rädd för att få cancer av snus? Faktiskt aldrig. Aldrig någonsin. Jag har inte tänkt på det. Det är bara, man har aldrig tänkt på det. Man har snusat sen typ 15 års åldern. Det är en skön känsla. Att ha någonting under läppen. Det var EU som krävde varningstext på snusdosorna. Nu när varningstexten inte längre kan betraktas som sann blir det regeringens sak att förhandla bort varningen. Det är säkert inte gjort över en natt. Skolminister Ylva Johansson.